Tack så mycket för det, Linda. Solen sken även över Benjamin Ingrosso igår. Ett riktigt glädjevrål. Det bjöd han på när det stod klart att han är klar för final i Eurovision Song Contest. Mm. Och Maria i Holmgren träffade honom igår när han var i spin. Så tacksam och glad att folk ute i Europa har ringt och röstat på mig. Det känns helt sjukt faktiskt. För mig känns det som en vinst i sig att gå till final. Och det hade ju varit helt fantastiskt för mig och Sverige att kunna vinna en sjunde gång. Det hade varit stört. Men just nu så är jag bara glad att få vara en av de alla sjukt bra låtarna och framträdanden i finalen. Bra låt ju. Ja, han är ju begåvad grabben. Ja, han är ju det. Och han var ganska glad, va, Maria, du som var med där. Var det kul överhuvudtaget förresten, hela cirkusen? Ja, men det var väl en fantastiskt härlig kväll som dessutom slutade som den skulle. Lissabon håller ju på att precis vakna upp här. Så det är kanske tomt bakom mig framför Altice Arena. Men igår, fullt ös, 11 500 på läktarna. Det var fullsatt, lyfte taket och såg Sverige och Benjamin ta sig till final. Härligt, va? Men Maria, beskriv liksom stämningen i det svenska lägret innan Benjamin skulle gå upp på scenen. Det var ingenting de tog för givet, eller hur? Alltså, det är klart att han hade press på sig och man märkte det efteråt när vi pratade med honom att han var ju oerhört lättad. Alla har ju förväntat sig att Sverige ska gå till final. Det har varit självklart både hos fansen och oddsen och han kände väl det på sina axlar att jag måste leverera. Men det gjorde han ju också och han var ju oerhört glad och lättad kanske framförallt efteråt. Ja, vad blir det för final? Det är hyggligt motstånd i år ändå, va? Är det inte det? Ja, semifinalen igår ansågs ju vara en ganska, den lite lättare då, lite mindre motstånd så. Och de stora favoriterna kanske var i den första semin. Benjamin finns absolut med där uppe. Han är ju ibland topp 5 och vandrar lite grann. Men störst favorit kanske har glidit upp som Cypern. Som har tagit sig de senaste veckan framförallt här nere. Israel sen tidigare också stor favorit. Frankrike som inte ens har tävlat än. De är en av de big five. Men har också fått många fans på sin sida. Så att det ska bli en spännande final att följa. Allt kan hända. Tack så jättemycket Maria för den. Tycker ändå att Syrsa är med bland big five. Men det är klart du tycker. Elefant och tiger och Syrsa. Ja, han har ju slagit den bästa. Han har slagit, det har jag gjort. Ja. Kristina Skolin, mormor, kommer hit lite senare under morgonen och berättar vad hon tycker om Benjamin. Men vi ska till Göteborg.